För min del så var det så att min mamma var 67 år gammal och hon var fullt frisk. Och en tidig söndag morgon så fick jag telefonsamtal och det var så där tidigt så att jag förstod att det var någonting som hade hänt. Och då var det min bror som ringde och berättade att min mamma hade fallit ner helt livlös framför min pappa tidigt på morgonen. Och det visade sig sen att ett aneurysm hade brustit i hennes hjärna. Så att hon drabbades av en stor hjärnblödning och blev hjärndöd ganska snabbt. Och eftersom vi i familjen, både mina bröder och min pappa och jag, visste om att min mamma var positiv till organdonation, så blev det så att beslutet togs att hon skulle donera sina organ. Jag tror att det hade varit väldigt jobbigt om man inte hade vetat. Det är en jobbig situation ändå med stor chock när någon drabbas och dör som har varit helt fullt frisk. Så att jag är jättetacksam för att jag visste. Vi fick beskedet att 4 personer blev hjälpta av att min mamma hade fattat det här beslutet. Och jag tyckte det var ganska skönt att få beskedet vad som hände efteråt. Så att jag är otroligt på något vis stolt och glad över att vi i alla fall som anhöriga också på något sätt kunde vara en del i att hjälpa andra personer. Det gör inte min mammas död mindre jobbig och tragisk, men på något sätt så känns det ändå som en tröst i sorgen att det faktiskt hjälpte andra personer. Jag känner att hela minnet av min mamma på något vis blir levandegjort också genom att vi pratar mycket om henne hemma i min familj och det känns bra, känns gott ända in i hjärtat faktiskt att vi fortsätter att föra hennes minne vidare genom att berätta om henne och att hon de facto lever vidare i 4 andra personer som hon har hjälpt till och ge fortsatt liv. Till de som inte har fattat beslut eller diskuterat organdonation med sina nära så hade jag verkligen rekommenderat och uppmanat dem att fundera igenom för att vara förberedd. Och självklart så hoppas man att man aldrig någonsin ska behöva få det där telefonsamtalet i mitten på natten. Men när det väl händer så är det så otroligt mycket skönare att veta att man har diskuterat de här sakerna. Och det blir så mycket lättare att både leva i det beslutet och med det beslutet och gå framtiden liksom till mötes på ett annat sätt också med en trygghet av att man har gjort det som var rätt utifrån den personens vilja.